Ja, nu ska vi lägga på Finland. No rules. No rules! Finland! Woohoo! Ja, vi får se. Ägg. Ja, han tog med sig ägget som jag ville. Vad snurrar LLD? Det brukar det vara inte förut. Nej, det är... Inga regler nu! Så är Marcus också när han kläckla i. Får jag ben? Oj, Jag gillar att han försöker dölja där. Is there something wrong with who I am? It's so beautiful tonight. No rules, Marcus. Nej. Åh, det var roligt. Han har på sig... Ja, pung på sig. Fasiken! Nej. Vet du hur mycket vi missar? Oh, rules. Inga regler. Det är ingen förbjudet, man kan vara halvnaken. Eller bara kallingar på sig. Men tjejer på sig bara ibland trosor. På sen, så varför kan inte killar vara? Something wrong with the way I look and who I am. Nej! Mer naket, det ska jag alltid ha. Jag gillar att han får det bara huh? Jag vet. Jag gör verkligen med flit det där. Åh nej, jag kommer vara paradig, Marcus. Free to fight. Han tog med dem också. Underhållande alltid. Finland vet vad man gör för att vinna. Varför vill vi bara på dig och mig här? Nej, det får du tänka själv. Jag vet inte så. Det är fan vi är i Finland. Ja. No rules. Häftigt. Vad fan? Vad är performance?